filmar alltså och lägger ut lite på YouTube. Det här måste vara det mest nedladdade som finns. Ja. Två idioter här, vi ramlar ner och dör. Ja, vi har blå grejer de här. Kristina, blir det bra så där? Ja. Blir det bra? Ja. Ja, det är visst att det inte så. Vad säger syster då? Blir det bra? Ja, det är exakt. Jag tycker det är färdigt. Ja, men det är vitt och fint. Ja. Det är jättefint. Ja. Tänk om det kommer någon och målar om det sen när vi har gått. Då blir det gult. Ja, tänk. Usch, det snöar, Janne. Ja. Det verkar bättre än den där hittarna. Ja, här är bättre. Här är Stenholm. Har du sett? Vad är det här för kul grej? Titta. Har du sett? Titta, vad är det här? Oh, yeah. Stone.